Hej, Håkan här igen. Det här är det sista avsnittet i våran introduktionskurs om homiletik. Vi har lagt viss vikt vid de 4 andliga lagarna som jag tycker är en bra sammanfattning av själva budskapet. Och vi får aldrig tappa bort själva budskapet. Det handlar ju om att förmedla tron till människor som frågar efter Gud. Samtidigt så finns det naturligtvis en hel del som vi inte har kunnat ta upp eller som vi har berört på något djupare sätt. I det här sista avsnittet vill jag återvända till själva ordet homiletik, eller rättare sagt hur det används i Nya testamentet. Jag tror nämligen att vi har någonting att lära av Nya testamentet. Det här ordet homiletik, det används ju bara vid några enstaka tillfällen. En gång är vi Lukas evangeliets 24 kapitel, 14 vers. Det är efter uppståndelsen, 2 lärjungar är på väg till Emmaus, och på vägen så gick de och samtalade, grekiska homilein, med varandra om allt som hade hänt. Medan de går där så slår Jesus följe med dem, och han frågar dem vad de pratar om. Och då ser de förvånat på Jesus och berättar att de är ledsna och besvikna därför att Jesus från Nasaret har blivit korsfäst. Och de hade hoppats att Jesus skulle vara den som skulle frälsa Israel. De förstod inte att det var Jesus som slagit följe med dem. Då börjar Jesus förklara 2 saker för dem. För det första att hela skriften, lägg märke till det, hela skriften, alltså det vi kallar för Gamla testamentet, handlar om honom. Och det andra som han lär dem, det är att vetekornet måste falla i jorden för att kunna växa upp och bära frukt. Jag tror att de lyssnade intensivt. Kanske avbröt de Jesus någon gång, ställde en fråga eller bad honom förklara tydligare. Och samtalet slutar med att de äter tillsammans, och när han bryter brödet, ja, då känner de igen honom. Det här är homilia när den är som bäst. Det är den här typen av samtal som vi behöver få tillbaka i vår tid. En homilia kan äga rum när man är 2 eller 3, eller man kan vara 12 eller 13, men inte fler. Blir vi fler så upphör det där näraliggande samtalet. Andra gången, det är Apostlagärningarna 20, vers 11. Paulus är på väg från sin 3:e missionsresa tillbaka till Jerusalem, men så stannar han i Troas där han möter lärjungarna i den övre salen eller på andra våningen. Guds ande är så närvarande och de lyssnar så intensivt så att en ung man som satt i fönsterkarmen ramlade ut. Och det står i skriften att han dog, men att Paulus gick ner, uppväckte honom och så återvände de och fortsatte samtalet. Och då står det i min bibelöversättning, han fortsatte att tala länge. Men det är inte den bästa översättningen. Egentligen så står det att han samtalade, grekiska homilein, ytterligare ganska länge med dem. Och så står det i andra översättningar än den jag har tillgång till. Tydligen var samtalet så intressant och så angeläget att de höll på ända till gryningen. Självklart så talar de om Jesus och om hur man kunde utveckla gemenskapen med honom och vad som gällde i församlingen. Det är också ett samtal, ett exempel på ett samtal som vi behöver få tillbaka. Tredje gången som jag hittar det här ordet homilein, det är när Paulus står inför ståthållaren Fenix och hans hustru Drusilla. Du kan läsa om det i Apostlagärningarna 24, vers 26. Därför lät han alltså Fenix hämta Paulus och samtalade homilein med honom. Homiletik handlar med andra ord inte bara om att predika eller att undervisa, utan det handlar om det goda samtalet, en god miljö, en god samtalston. Så egentligen kan det äga rum i vilken samtalsgrupp som helst.
Jag har en kollega som använder sig av den här samtalsgruppen som en uppföljning på alfakursen. Det händer ju regelbundet att människor som går en alfakurs gärna vill fortsätta. Och då samlas de där vännerna till någonting som man kallar för Lectio Divina. Det betyder andlig läsning. Det går till så att de sitter i en ring och någon läser en text, en evangelietext, ett avsnitt på låt säga 5-10 versar, eller hur lång berättelsen är, sakta. Kanske till och med läser han det 2 gånger. Samtidigt som de som sitter och lyssnar försöker fånga vad texten faktiskt säger. Sen går de laget runt, där var och en får berätta vad de särskilt har lagt märke till, vilket ord eller vilken händelse de särskilt har lagt märke till. En i taget och de andra lyssnar. Men det dröjer ju inte länge förrän samtalet är igång. Det är svårt att vara tyst när det är något intressant. Men i en andra runda så säger han: var någonstans i texten befinner du dig? Eller vad betyder den här texten för dig personligen? Och så har man då det här goda samtalet. Vi gör faktiskt på ett liknande sätt i vår lilla husförsamling. Varje gång som vi möts så läser vi en psaltarpsalm och så låter vi samtalet löpa efter det här mönstret eller löpa fritt. Och praktiskt taget varje gång så kommer någon av bröderna eller systrarna att kasta nytt ljus över psalmen. Och var och en utifrån sitt perspektiv. Det är mycket berikande. Det är ett enkelt men mycket bra sätt att umgås med Guds ord och varandra. Och jag rekommenderar det starkt. Om det skulle vara så att gruppen växer så ni blir fler än 12-13 personer, då blir det svårt att behålla närheten. Så då föreslår jag att man avslutar gruppen och så bildar man 2 nya med 7 i varje istället. Skulle det bli ännu flera grupper, 4, 5, 6 olika grupper, då föreslår jag också att man kommer tillsammans, låt säga var 4:e eller var 5:e vecka för uppbyggelse. Men det blir en annan typ av möte. Men det här lilla tipset så avslutar vi den här kursen i homiletik. Men du är välkommen att lyssna till eller lära av någon av de andra kurserna naturligtvis. Viktor och jag, vi önskar dig allt gott och tack för att du har lyssnat.